Tack ordförande, ledamöter, ersättare och alla åhörare. Vi i Liberalerna är trötta på att vara opposition, men vi tar det på största allvar. Att vara i opposition är svårt men ansvarsfullt ur ett demokratiskt perspektiv. Vi ska kunnigt och trovärdigt granska majoritetens förslag för att se om det finns ett bättre alternativ. Balansen är hårfin, speciellt då vi anser att det behövs stora och radikala förändringar för att nå målen. Liberalerna har varit i opposition sedan 2011. För oss har det alltid handlat om att ta ett stort solidariskt ansvar för att värna om individens egenmakt och valfrihet. Det offentliga ska inte styra mer än nödvändigt över medborgarna utan endast skapa möjligheter. Nu presenterar vi idag Liberalernas förslag till övergripande budget för 2024. Grunden är socialliberalism och marknadsekonomi i balans och i samarbete. Örebro kommun har 2024 högre kostnader än intäkter och behöver minska kostnaderna med 134 miljoner. Örebro kommun kan helt enkelt fortsätta med allt, men inte fortsätta med allt och framförallt inte i samma hjulspår. Det var jätteroligt. Vi ska förändra användningen av de skattemedel vi flyttat från regionen eller från kommunens kassa till regionen så att dessa medel används till bussar och busskort för grundskolan och till bättre färdtjänst och bredare kollektivtrafik i Örebro. Över hela Sverige ser man att kommuner som tar sitt uppdrag att förändra mycket och mer seriöst än vi gör. Kostnadsutvecklingen kontra intäkterna är inte balanserad i Örebro kommun. När detta händer företag och hushåll så kräver vi radikala förändringar, men vi sätter inte samma krav på oss själva. Vissa saker ska vi dock inte lägga några neddragningar på, och det är skolan. Skolan har vi sedan 10 år tillbaka i Liberalerna nu lagt 350 miljoner mer än de styrande på ungefär. Tyvärr har det förslaget inte tagits emot och nu ser vi den dystra sanningen att var fjärde elev inte klarar målen i skolan när de har slutat nian. Ingenting är omöjligt i Örebro kommun. Vi kan lägga om det mesta. Vi ska planera och börja minska antalet medarbetare. Att inte göra detta anser vi oansvarigt. Vi ser att kommunen kan klara sig med 200 medarbetare i närtid mindre och mellan 50 till 100 färre till 2025. Och så ska det vara tydligt, det är inte förskollärare och lärare vi behöver mindre av. Els budget når heller inte självfinansieringsmålet på 1%, tyvärr. Genom att sikta så nära vi kan, 0,98%, så når vi 2025 1% tillbaka igen. Det handlar om tuffa omläggningar och att vi måste värdera varenda inköpskrona hårt. Vårt uppdrag är inte att bygga Sveriges största kommunala organisation. Vårt uppdrag är att säkra vår framtid med Sveriges bästa skola och våra årsrika lever gott och ett liv tryggt ut. Livet tryggt ut. Jag kommer komma tillbaks med mer ekonomi under nästa, men jag vill göra det väldigt tydligt att Liberalerna kommer inte göra neddragningar på skola, förskola eller social välfärd under 2024. Dessutom så kommer vi satsa 70 miljoner mer på skolan och vi kommer satsa 36 miljoner mer på social välfärd. Vi anser att Örebros välfärd är värd att investera i, inte att göra neddragningar i. De här neddragningarna kommer jag att redogöra noga för under ekonomiavsnittet. Men det viktigaste är att vi politiker måste vara modiga och våga visa tydligt, ärligt och rakt på att vi kan inte använda mer resurser än vi har. Och då måste vi prioritera. Och då prioriterar vi hårt
precis som många andra kommuner gör. Och jag kan inte riktigt hålla med John Johansson om att läget är sådant att det går så bra för Örebro. Inte med var fjärde elev inte klarar skolmålen och att de äldre som har hemtjänst av oss kan ha upp till 17 olika under en 14 dagars tid som kommer till dem. Det är inte oacceptabelt. Vi behöver investera i välfärden och vi behöver Liberalerna i Örebro. Tack så mycket.